En burk som innehåller 2 liter färg kostar 124 kronor. En annan burk som innehåller 5 liter av samma sorts färg kostar 265 kronor. Är kostnaden proportionell mot volymen? Förklara hur du tänker. Om det är proportionellt, det spelar ingen roll hur många liter jag ska köpa, så betalar jag samma summa om man säger så. Så vi ska titta. Om jag köper den första burken, då, den här burken, så betalar jag 124 kronor per 2 liter. Det betyder att jag ska betala 62 kronor per liter. Men om jag ska köpa den här då istället, då betalar jag 265 kronor på 5 liter och det kostar 53, 25, 26 är vidare och 5 är 5, sen har vi 15, 53 kronor per liter. Då svaret är nej, eftersom det kostar olika per liter. Så är det i verkligheten. Köper du större burk, då betalar du mindre egentligen. Okej? Inte samma sak som vad heter den då? Löstvikt heter det. Så då betalar du bara hur mycket du köper. Men om du köper sån här paketerad redan, till exempel färg då, ju mer du köper, desto billigare. I verkligheten alltså.